Ja, men vad är det nu? Det är min tur igen. Min ärade bror har gått ut och satt sig och runkar på veset. Han sitter där varje dag mellan klockan 11 och klockan 12. Det är då jag har telefontid. Och så sitter han där och runkar kuk. Sen går jag ut och runkar kuk mellan klockan 12 och 13. Och vilda brål hörs inifrån skithuset när han runkar kuk. Ja, själva här. Då ska vi ha lite luftkaffe igen. En av försångarna i luftkaffe, som ju består av 13 personer, där två stycken spelar instrument och två andra spelar instrument, alltså fyra stycken, och resten är bara idioter. En av försångarna där, han heter, ja, han heter egentligen inte, men han kallar sig för Frisse Frisén, för det är han kan säga, han har liksom inte klok i huvud. Hur är det, Frisse Frisén? Du ska sjunga en låt här. Vad heter den? Lycka fitta! Ja, du behöver inte krypa in i mikrofonen så. Vem är det som har gjort den? Lycka! Ja. Han är inte klok, den här jävlen. Ska du sjunga slicka fitta då? Sjunga slicka fitta. Han är lite fåordig, han har inte så stort ordförråd. Okej, slicka fitta med luftkaffe. Vill du smaka fitta? Så får du smaka fitta.